På söndag är temat Vägen till livet. Och just nu så övar Karolikören här inför vad de ska sjunga på söndag. Så vi går in och lyssnar lite. Ska vi i Karolikören sjunga på högmässan på söndag. Och det är alltid lika roligt att sjunga i kyrkan, speciellt när man är med i kören. Och Sara är en fantastisk körledare, så att vi ser alla upp till henne och försöker följa henne så gott vi kan. Just nu är det tomt här i Varbergs kyrka, men på söndag klockan 11 så är det högmässa. Så då fyller vi kyrkan med liv. Karolikören är här. Erland Brander har predikan. Så kom hit på söndag. Varbergs kyrka. Temat är Vägen till livet.